Morgens, sitta här och fundera på nästa veckas avsnitt och tänkte faktiskt att jag skulle dela med mig om hur vi kan hjälpa en kompis som går igenom en kris. För det är ganska många olika sätt vi kan hjälpa egentligen när vi riktigt tänker på det. Följ med! No, jag tänker ju att beroende på var man är förstås och vilken situation och vem det handlar om. Men har man till exempel en kompis som man märker mår dåligt, så tror jag att en av de viktigaste sakerna är väl det. Låt säga att den är lite beroende på i vilket skede den är, den här personen. Så om man ser att det går dåligt och att man är orolig över det, så tror jag att det är jätteviktigt att sätta ord på den där oron. Om det är så att den har varit med om någonting, så är det viktigt att vad heter det, berätta. Att om vi nu tar ett exempel, att någon till exempel har varit med om en våld till exempel, så det där, alltså tror jag det är jätteviktigt att få säga ut att det du har varit med om ska inte någon människa behöva vara med om. Därför för att många människor har normaliserat sin situation. Mm. Det är helt normalt, kanske de under en lång tid har varit med om någonting. Mm. Men låt säga att det kan ha hänt något precis som en olycka eller så, någonting har hänt plötsligt, så tror jag det är jätteviktigt, det är som vänner, att man vågar vara ärlig där i situationen och säga att jag vet kanske inte vad vi ska göra nu. Jag kanske inte har alla svar på allt det som cirkulerar i den här kompisens huvud till exempel. Men man kan finnas där och visa att hej, men du kan gå och prata med den här. Du kan gå om du är i skolan till skolkurator, eller om du är i arbetslivet så kanske till arbetshälsovården. Och visa att det är ingenting att skämmas för att behöva få den där hjälpen för det finns proffs som vet hur man ska gå till väga i de här situationerna. Och jag tror att om inte annars, det är ju aldrig lätt att föra en svår diskussion, därför heter den väl svår. Jag tror det viktiga är också att tänka på sig själv. Alltså när man själv är den där som ska stödja sin kompis, så fundera hur mycket orkar jag själv stödja den här personen här. Och vad kan jag göra så att inte jag också börjar må dåligt. Mm. För att vi ska vara så pass själviska att vi funderar över vårt eget mående. Och också, det får vi också säga ut, tycker jag, till en kompis till exempel. Att, ja, det vad du säger är väldigt liksom nu chockerande eller jättesvårt för mig att behandla. Och att jag kan inte kanske riktigt ta emot det just nu. Men också för att jag tycker att det är så stort. Så liksom, vi kan nu, fast vet du, jag kan ta dig i handen och så går vi till läkarstationen, eller jag kan boka en tid åt någon, till någon att prata, eller man finns det där mer som det där helt konkreta stödet till den här människan, och så att man också själv liksom checkar sig själv, och kanske man märker att det här har berört mig helt jättemycket nu, den här andra människans liksom välmående. Vad kan jag då i så fall till exempel, hur kan jag sköta om mitt egen mående? Är det så att jag själv behöver gå och prata med någon för att det vad jag har hört är så stort för mig också. Så jag tror att det där är en av de största sakerna man kan göra, att tänka också på sig själv. För jag tror att det kan hjälpa jättemycket den andra personens situation. Mm. Och sen vill jag kanske lägga till ännu att hjälpande, när man vill hjälpa en annan, det kan finnas på så många nivåer. Mm. Om det känns att vi inte kan kanske finnas där och prata med den för att det är för stort, så kan det vara en jättestor tjänst att man kommer hem till den och diskar, eller man lagar mat åt den, hämtar, sätter sig ner och äter tillsammans en makaronilåda, eller går ut och går med dess hund, eller tar med den på promenad. Om det känns jätteobekvämt att prata om det skiten som den går igenom, så det är helt fint att inte prata om det. Man kan istället finnas där på något annat sätt. Alla har vi våra egna styrkor. Och jag tror att de sakerna, det är lätt sånt som vi glömmer. Vi tänker att det där hjälpande ska på något vis ta bort allt hemskt som finns i världen. Det är förstås det vi önskar. Det är det som jag också önskar när jag träffar människor. Vad jag skulle önska, att jag skulle kunna knäppa mina fingrar och bara få bort saker. Men det går ju inte. Mm. Så därför så tänker jag att hjälpande kan finnas på jättemånga nivåer. Och det vad jag gör är en sak. Kanske det finns någon annan som kan göra något annat. Hoppas det gav dig lite tankar och funderingar på hur du kan bemöta din kompis som går igenom en kris. Glöm inte att följa, gilla, dela hela det där köret och ta hand om dig själv. Nästa vecka blir det mera material.